in och vi. Ta en närbild då så här till se. Tar man ett fullt upp. Så ser man här har man här på den här ytan. Drar alltså denna lilla ytan där. Så är det dags för lite. Har vi sidan om. Man jobbar istället lite höger vänster. Om man liksom åt den här ytan som är så svår att fylla då. Det går på ett sånt här fält genom minst en 10 liters burk. Bort till räkna.